och välkomna till Kökets middag. Idag så ska jag bjuda på pinsa. Och vad är då pinsa? Jo, det är en kusin till pizzan. Och den här rätten kommer ifrån Rom. Och pinsa är egentligen lite tjockare, lite fluffigare och lite mjukare än vanlig pizza. Och matigare också. Och pinsan idag har jag köpt färdig, men man kan ju såklart göra egna om man vill. Men det fina med att köpa färdiga pinsa är ju såklart att middagen är klar på nolltid. Och sen så toppar man det här med goda grejer. Och idag har jag valt lite vitlöksolja, burrata, sardella, citron. Ni hör ju själva hur gott det här kommer att bli. Bröden går ju otroligt snabbt att värma i ugnen. Det tar bara några minuter. Så därför så förbereder jag oljan som jag ska pensla efteråt när bröden är varma. Och då har jag i vitlök, där är olivolja, citronzest och salt och peppar. På min pinsa idag har jag två sorters ost. Och det är hyvlad parmesan, och det vet vi alla vad det är. Och sen så är det burrata. Och burrata är ju en ost som kommer ifrån Puglia. Och det är själva klacken på italienska halvön. Och då är burrata egentligen som en mozzarella i ytterhöljet, kan man säga. Och i mitten så är det liksom ett krämigt härligt innanmäte. Det här blir väldigt gott tillsammans, för burratan är väldigt mild. Och då parmesanen har ju lite mer styrka, så de kompletterar varandra fint. Medan bröden är varma så penslar jag på den här goda oljan, och det doftar faktiskt helt fantastiskt i köket nu från de här varma bröden och den här goda oljan. Och det är väldigt enkelt, nu ska jag bara på med några grejer till och sen så är middagen klar att servera. Och det roliga är också att om man vill så kan man faktiskt skära upp de här pinsan i mindre bitar och bjuda på till kanske fördrinken eller som en förrätt på festen. Jag har ganska generöst med rucola på den här pinsan, både för att det är fint att titta på, men framförallt faktiskt för att det är väldigt gott. Lite pepprigt, lite grön smak och härligt. Och sen så kommer jag pressa på citronen så vi får också lite syra på det här goda. Den hyvlade parmesanen bryter jag lite mindre bitar och lägger nu på här. Och sen så kommer jag på det lägga burratan, och den kommer jag liksom dra ut så att den täcker så mycket som möjligt. Det sista jag har kvar här att lägga på är sardella, och det är en koncentrerad umami-smak i de här och sälta och gör så att det blir extra gott att lägga de här på och gifter sig väldigt bra med både burrata och citron. Sista touchen, ringla på lite olivolja, gärna pepprig, fruktig olivolja och lite grovmalen svartpeppar. Och nu är middagen klar att avnjutas. Otroligt enkelt, väldigt gott, laga det här. Receptet på min pinsa, det hittar ni på köket.se. Hej då!